Har du sett spår av lodjur eller varg, som till exempel ett tassavtryck eller spillning? Eller har du kanske sett ett byte som kan vara fällt av ett lodjur eller ett annat stort rovdjur? Genom att rapportera in dina iakttagelser med appen Scandobs hjälper du oss på Länsstyrelsen att hålla koll på rovdjursstammarna i länen. Med hjälp av appen kan du ta en bild på spåret och skicka in din iakttagelse medan du är ute. I appen uppger du var du såg spåret och när. Om det var lo, varg, björn, järv eller kanske kungsörn. Och kanske till och med hur många individer. Informationen kommer till våra spårare och handläggare som använder den i sitt arbete med att kartlägga hur stora rovdjursstammarna är. Och du som rapporterat in får en återkoppling från oss på Länsstyrelsen. Så ladda ner Scandobs gratis från Google Play eller App Store och hjälp oss att hålla koll på rovdjursstammarna.